Idag så är det ju också årsdagen av mordet på Olof Palme. Och vi minns ju alla antiklimaxen som var med hela utredningen som lades ner då efter utpekandet av den så kallade Skandiamannen Stig Engström. I vår så kommer Netflix göra en serie om detta, och den person som ska gestalta Skandiamannen är Robert Gustafsson. Och du har ju uttryckt ditt gillande av att just han ska göra den rollen. Varför då? Han är en utomordentligt duktig skådespelare. Så om det är någon som klarar det så är det väl Gustafsson. Den här Stig Engström, Skandiamannen, det var en ganska komplicerad figur, men inte på det viset att han var en uteslutande ond människa, utan han i vissa avseenden en högst vanlig människa, en inte särskilt framgångsrik och lyckad människa. Och när den här utredningen avslutas då med ett rejält polisiärt magplask, vill jag påstå, Så avrundar man det på ett väldigt olyckligt sätt, eller olustigt sätt. När det sker så har Engström är död sedan 20 år tillbaka. Han kan alltså inte försvara sig. Bevisningen är minst sagt tunn, på gränsen till obefintlig. Och ändå går man ut offentligt och säger att det är han som har gjort det. Normalt så kallas det för grovt förtal av avliden. Och det är inte sånt som jag tycker att svenska åklagare ska ägnas åt. Speciellt inte i samband med just det här mordet. För att det är väl inget trevligt att få det eftermälet. Men du Leif, senast idag så har det ju varit en debattartikel där flera vill se att man återupptar utredningen. Ja. Säller du dig till den skaran? Ja. Jag är helt enig med dem, och vi gör ungefär samma bedömning av bevisningen mot Engström, det vill säga att den är väldigt tunn, på gränsen till obefintlig. Va? Det finns andra personer i den här utredningen som heller inte fullständigt genomtröskade, som i det avseendet är mycket mer intressant än vad Engström är. Va? Så att den biten är inte bra. Och i en saklig mening så delar jag då de åsikter som framförs i den artikeln. Det är många gamla utredare i Palmemordet som finns med på den där listan, som har skrivit den där artikeln. Men du, efter alla de här åren och efter alla åsikter och alla turer, kommer det gå att lösa fallet? Ja, det ska det till ett mirakel. Jag tror inte att man kan lösa det polisiärt. Det utesluter ju inte att någon eventuell gärningsman på dödsbädden då kan träda fram och tala om att det var han som gjorde det. Och så. Men det händer inte allt för ofta, det vill jag påstå. Det finns inga hinder mot att ta upp utredningen igen. Inga formella hinder mot det. Och tror du att det kommer ske då? Och jag tror man kommer att sluta där. För att det här som man anför mot Engström, det är helt enkelt för tunt. Va? Så att det kommer nog att sluta på det viset att den återupptas igen. Men du, den här serien som kommer i vår på Netflix, de Skandiamannen, kommer du titta på den? Ja, det är moraliskt tveksamt tycker jag, med tanke på deras beskrivning av vem som mördade Palme, som jag är fullkomligt övertygad om att det gjorde han faktiskt inte. Då blir det ju moraliskt tveksam, men jag tittar på mycket som är moraliskt tveksam, för du vet. Ja. Leif, du, stort tack för som vanligt dina väldigt matiga redogörelser. Jag önskar dig en fortsatt härlig söndag ute i solen. Det är fint härligt väder. Ja, jag vet, men jag vågar inte gå utanför tröskeln, beroende på att jag saknar ett stick i armen. Ja, jag förstår. Men du, sitter kvar framför tv, då får du lyssna på lite hårdrock lite senare, av lilla syster. Ja, jag avstår gärna det till någon som bättre behöver.